Hejsan, välkommen till lösningsförslag på högskoleprovet 2017. Höstterminen provpass 5. Och vi ska gå igenom DTK-delen. 12 uppgifter, 23 minuter. Här har vi vattenmiljön i Östergötlands skärgård. Vi har djupten går ned. Och vi har två städer, Trenöfjärden och Sandsänkan. Vi går till första uppgift. Vad minskade ju större djupet blev i Trenöfjärden, men ökade ju större djupet blev i Sandsänkan? Här vi är intresserade i den första den ska minska ju större djupet blir i detta område. Och den andra ser det motsatt. Ska öka när djupet blir igen större, men denna gången i Sandsänkan. Det vill säga vi letar efter för det djupet går ned då. Visst du går ned, det blir större djupet här också då. Så i första tillfället med andel eller den som ökar kylke då. Denna sidan ökar. Vad vi önskar, den ska gå ned då. Det betyder i första tillfället vi önskar någon ska vara kylke. Och i den andra tillfället den ska öka då. När djupet går, den ska vara slik. För det djupet går ned sån, inte sant? Och antalet går slik, ökar slik. Så nu kan vi se vad de har för oss. För exempel, vi kan se på salthalten. Halten betyder content på engelsk. Här är salt. Salt, den är salt, den går, den har icke minskat, den ökat. Så den salt, bye bye. Vad med den andra halten fosfat? Fosfor är den. Vad blir den då? Den har kommit slik. Den har så ökat. Bye bye. Vad med den andra nitrat? Nej, den totala fosforhalten är total fosfor är den. Här. Den är lite vanskelig sida. Den har ökt och så lite reducerat, så vi kan gå vidare då. Den nästa. Halten nitratkväve är den då. Så nitratkväve är den, det betyder den. Så den passar bra då. Den har reducerat, det betyder den då. Den är reducerat. Vi kan raskt checka den också för sandsäckan. Den ska här, den ska öka då. Här vi har nitrat. Så det ligger det som vi letar efter, så svaret blir det är halten nitrat kväve. Nästa. Studera temperaturskillnaden i Trenöfjärden mellan värde som uppmättes närmast ytan. Vi ska gå till denna område här. Och temperatur är denna då. Så det vill säga denna temperatur. Och närmast till ytan, det betyder vi ska se på denna värden. Närmast till ytan är denna. Och värden som uppmättes till den djupaste punkten. Vi
den djupaste punkten är denna punkterna. Så hur stor var temperaturförskällen? Temperaturförskällen, det vill säga vi ska bara måla denna. Så vad vi kan göra, vi kan se på. Jag har tagit den här då, den är lättare att se då. Ja, varför jag går inte för det här. Den värdien mot den värdien då. Då vi kan bara raska måla. Nej. Med linje är bättre. Så rätt linje. Ja, det är rätt linje. Så mellan dem, vad har vi då? Den är cirka, som jag ser, cirka kanske ja, 9, låt oss säga 9. Och den ska vara 13 kanske. 13 eller 14. Den är lite mer än 9 då, 9,5 kanske. Låt oss säga den är 14, så skillnaden blir 19 minus den cirka 5 då. 5 grader. Vi går till nästa. Vilket svarförslag anger salt och när salt halter uppmätte på 20 meters djup i sandsänkan? Vi ska gå till sandsänkan då. Var är du här? Och vi ska gå till 20 meter djup. 20 meter djup. Den är detta då. Nej, inte helt 20. Så. 20 meter djup. Och när det ser detta. Det då. Salt och när salt halter. När salt halter det disse de andra då. Så vad vi har salthalt. Salt, var är du? Salt är denna då. Och det betyder salt. Är denna. Det är saltvärdien. Vad mer har vi? Total fosfor. Eller total fosfor. Denna. Triangel, men det betyder vi har denna då. Total fosfor och sista total kväve. Och det står här då, riktigt övre skala. Det var det vi har två skala här, det betyder vi ska läsa från denna då. Och denna punkten, så denna. Det vill säga vi bara läser, avläser. Så från här vi kan ta en linje upp över då. Rätt linje, så. Och från här vi tar en till. Så. Så. Nu kan vi avläsa då. Den är cirka, ja, som det ser, den är cirka 7 då. 7. Och här vi har cirka 23. Och här ska vi läsa från denna då. Det betyder den här. Vad vill den då? I alternativ är vi har 250, det vill säga cirka 250 då. Den som matcher är den. Är det då. 7, 23 och 250. Nästa. Här har vi två uppgifter. Och det är om industrier i delar av Barents område. Barents område, som ni ser, det innehåller Norge, Norr-Norge, Norr-Sverige, Finland och Ryssland. Detta område, det är samma folk bor här då. Och vi har här metallindustri, gruva, kemisk industri. Många olika ting. Den är från 90-talet. Och ja, kärnenergilager för kärnavfall.
setting. Deresi Rusland sva vel utslepp Rusland är nummer ena. Kemisk av kär avfall och så här. Rusland, ja. Det är all right, vi går till nästa. Här vi har mer information om forskjelliga områder där byer och industri, arbetskraft, varumängd i ton per hamn. Okej, vi går till uppgiften 32. Vilket svarförslag är korrekt vad gäller de redovisade delarna av Barentsområdena? All right. Vi ser på första. Vad ser den första? Det fanns 7 massa- och pappersindustrier söder om polcirkeln. Vi först markerar polcirkeln. Var är den? Denna. Den är polcirkeln. Den riktningen är söder och den är norr, som jag förstår det. All right, så vi ska se på det ser 7 massa och papper söder om den. Massa och papper är denna då. Så vi kan notera hur många vi har i söder. Vi har en här, en, två, fyra, fem stycken. Har vi mer? Nej. En, två, tre, fyra, fem stycken. Så den är fem, men det står, det sker 7. Så den är fel då. Nästa. Det fanns 6 gruvar söder om cirkel. 6 gruvor. Gruvor är denna då. Och den ser också söder. Så vi kan nog tälla hur många vi har. Vi har en här, två stycken. Söder, den är icke söder. Så det står 6 stycken, den är icke riktigt heller. Och vi går till nästa. Det fanns 5 natur- och nationalparker norr om polcirkeln. Natur- och nationalparker som är tre bilder. Och vi ska se på denna gången norr då. Norr och national och papper. Där vi ser hur många vi har där. Vi har en här, en, två, tre, fyra, fem. Har vi mer? Icke på Ryssland delen. Ryssland har bara söppela anfall. Farlig anfall delen. Men här vi har naturparker. En, två, tre, fyra, fem stycken. Det ser fem och den är fem där. Riktigt. Så svaret är sena. Vi kan raskt se på den andra. Det fanns 3 lager för kärnanfall norr om cirkeln. Kärnanfall. Hur många vi har där? Den är. Och vi har en här. Har vi mer? Nej. Den ska vara en, men det står 3, så den är inte riktigt svaret. Så vi går till nästa. 33. Vilket svarförslag stämmer bäst överens med den varumängd som hanterades i Bodehamn? Vore Bode i Norge då? Och den är här då. Och varumängd i ton och per hamn? Vi ska fokusera på detta område. Och här står det att du må passa på den. När du har denne, det betyder import är större än exporta. Och vi har denne här. Så det betyder import mer. Import är större. Större här. Vad med värdien då? Värdien vi ska se på den. Så vad vi gör? Vi kan se på den vita cirkeln, men vita cirkeln skulle komma hit. Men vi är inte intresserade i industriarbetskraft. Det spör här om varje mängd som hanteras i det området.
Det vil si vi må fokusere på denne da. Denne, hvor stor er den? Den ligner til, ja, den ligner til denne da, som er mindre enn 1000 ton. Så vi skal ha 1000, mindre enn 1000 ton, også import er større. Varemengden er mindre enn 1000 ton, riktig, og importen er større enn eksporten. Så den er også riktig, svaret er A da. Neste. Her vi har kulturaktiviteter. Menn og kvinner, det er mer om 5 ganger, og mellom 1 og opp til 5 ganger. 34. Hvor stor andel av mennen hadde ikke vært på byen under perioden? Perioden, vi har den perioden fra her da. Så den er ikke viktig, men hva er viktig, det vi skal fokusere på byen. Hvor er byen? Ikke her. Her er byen. Og vi skal fokusere på mennen. Og det er andel spørsmål da. Mennen, som dere ser, den er mennen da. Men mennen er to. Det står ingenting om det, 5 ganger eller 1 ganger. Så vi må se på total. Så viktigste, du skal se på inte da. Så hva vi gjør, hva skjedde? Vi går hit, her er menn, og den nederste er kvinner. Så fra her, det området er inte da. Her er inte. Så den er 60%, så det er cirka 40% da. Så 40%, hvordan man skriver den? 40% er som slik. Du kan skrive den sånn, eller du kan skrive den slik da. Og den er her. Neste. Hvilken aktivitet egner det seg størst andel menn respektive kvinner åt en gang eller mer? Så vi skal nå fokusere på en aktivitet som en gang eller mer. Det betyr vi må se på hele da, total, total. Og det om kvinner. Menn og kvinner. Vi skal se på størst andel menn først, og etterpå kvinner da. Så den første skal være menn, og den andre skal være kvinner. Kvinner. Så vi skal gå på og se på den største da. Total. Men største, hvor er du? Her er opp til hit, som dere ser, den er 20. Jeg kan skrive da. Den er 20, 40. Så det er bedre man kommer til hit da. Større område på den høyre siden. Men større. Hvilken kan være det da? Den er menn, den er menn, den er menn, den er menn, oi, ja, den. Den ser ut som størst for menn da. Ja, jeg kan merke den, så dere ser bedre ut. Så vi har grønne, så vi kan merke det med grønne da. Den total er tidsskrift. Og den er cirka, hva kan vi si da? Ja, 70, mer enn 70 da, cirka kanskje 70. Ja, nå si 70% cirka. For den er større enn denne da. Neste, største er den. Og vi nå ser på kvinner. Kvinner, største kvinner, vi bare, den nummer to. Den øverste menn, nederste kvinner, kvinner her. Den er største da. Så største kvinner er denne, og den er boklesing. Nice. Kvinner leser mange bøker da. Det er bra. Så tidsskrift mot boklesing, hva blir svaret da? Svaret blir tids mot boklesing. Ja, det blir C da.
So neste. Under den aktuelle perioden var antalet män i åldrarna som cirka 3,6 miljoner i Sverige. Hur många män deltog i studiecirkel mer än fem gånger? Okej. I studiecirkel mer än fem gånger. Det är som nyckelorden för oss. Om man antar att resultaten är representativa för befolkningen. Så vi må finna den studiecirkeln här. Och jag har tagit den här också. Det är lättare att jämföra. Och mer än fem gånger. Mer än fem gånger. Okej, vi ska se på män. Under den antalet män. Och det var så mycket i Sverige då, total population i män för den här området. Det är inte nog med kvinnor här då, det är män. Och det ska vara mer än fem gånger, det betyder vi måste se på den sorten. Den är viktig för oss. Och det betyder den är då. Vi ska måla den och se på hur många människor vi hade då. Når 100%. Den betyder 100% då. 100% av så typ så slike män var så mycket. Då ska vi finna hur många procent det blir denna. Här ska vara 20%, 40, 60, 80 och 100. Så hvis den är 20%, då här blir cirka 10 och den blir cirka 8 då. Så det betyder vi må gånga. Så du har så mycket. Och du ska gånga den med den här då. 80% cirka. Två nuller, bye bye. Och hvis du gånger den, det blir så plus så mycket och gånger, du ska gånga den någon med 1000 då. Du har en tre nuller här, 1000. Så vi får cirka. Nej, det ska vara 48, inte komma. Så vi får 288 000 cirka, och den är närmaste till 300 000. Så svaret blir B då. Nästa. Jämför andelen kvinnor som ägnade sig åt musik 1-5 gånger med andelen kvinnor som var på konsert 1-5 gånger. Vilket var förhållandet mellan andelarna? Jag har tagit bägge två hit. Så den är musiken från här och konsert här, så jag lim äter på slik det blir lättare att se den, jämföra dem. Så först vad ska vi se? Kvinnor, andelen kvinnor med musik och 1-5 gånger då. 1-5 gånger kvinnor är denne då. Så vi ska se på denne. Mot andelen kvinnor som var på konsert 1-5 gånger. Så konsert är, det vill säga ja, konsert var du här 1-5 gånger, det vill säga denne då. Så hvis vi bara ser på förhållandet mellan dem, vad ser vi? Vi kan måla den bara rätt och slätt, måla den. Hur många millimeter är det? Cirka 11. Så den är cirka 11 millimeter. Man tränger inte läsa från den andelen. Och den andra
50 otte milimetre da. Devisi viyar elve mut 50 otte. So viyar is viyar de nermeste faktis de bilir som en del på sexta. Men vi har ikke det. Så nærmeste til den er du, den går ned og den også går ned. Du går den, den går ned enda mer da. Så du har den nede. Det er minste, minste da. De andre er større. Så vi går til neste. Personal i pedagogisk verksomhet. Her har vi personalkategorier, pedagogisk högskoleexamen. Jag har delt den tabellen i två delar, slik att vi kan se på den hvis vi trenger den. Vi går till 38. Hur många av männen med lärarexamen i musik eller i idrott och hälsa arbetade som lärare i praktisk estetisk ämne då? Så vad vi gör, hurdan vi börjar? Vi börjar att se på den först. Var är du lärare praktisk? Den är den då. Och det betyder vi ska fokusera på denna kolonnen. Så hur många män med vilken examen är det i musik? Vi snackar om män då. Var finner musik? Var är det musik? Här musik. Så den första delen är den är män och den nederste, nedre är kvinnor. Och vi har också en till i idrott och hälsa då. Idrott och hälsa är den nedre. Så det betyder den talet. Och vi är intresserade i män. Männen. För de talarna innehåller kvinnor också då. Så det vill säga vi har de totala. Vi har total och vi har kvinnor. Hvis vi träcker dem vi får män då. Så från den musik vad har vi? Vi har total så mycket. Och kvinnor här 607. Vad får vi då? 08. Så mycket män då. För den andra. Vi har så mycket bägge två. Total. Och vi träcker den då. Dessa är kvinnor. Så vi träcker kvinnor här och så. Vad får vi då? 7. Vi får en 7 här. Och det blir 11. Minus 3, det blir 8. Då har vi 16. 16 minus. Vi får 8 det här då. Så då vi ska summera de två. Vad får vi då? 7 här. 16. Och 12 och 13 då. Så det svaret vi har fått här då. Så det blir svaret B. Vi går till nästa. 39. Vilken pedagogisk högskoleexamen avses? Så det betyder vi ska ha flera krav och finna vilken det passar. Första krav, fler än 500 skoleledare hade den här examen. Då vi må finna skoleledare här.
Så skolledare här, den kanske bättre vi går igenom alternativet då. Så låg- och mellanstadieexamen, var är du? Här. Vi har ingen kvinnor eller män, det betyder vi måste se på totalen då. Så första talet är denne. Eller vi, jag ska bättre märka det med gula, gula bättre. Så den är, och den efterpå vi har skollärare 1-7. Du är här. Och den andra är 4-9 och du är här. Och sista är denne. Så vi har det talet. Så det talet och till sist gör denne då. Vad ska vi göra nu? Det står det ska vara mer än 500. Så vi kan då börja eliminera vilken vi kan eliminera. Den är mindre än 500. Den är mindre, så vi har två stycken som är över då. Över 500. Så det betyder de två, bye bye. Då kan vi gå till nästa krav. Vad säger det nästa krav? Av samtliga med denna examen arbetade den största andelen inom personalkategorin. Vi ska finna en kategori. Det här är högskoleexamen. Och där vi har en personalkategorin. Denna då. Vår personalkategorin är här. Och 4 till grundskolelärare 4-9 då. Den är den. Så vi ska nu fokusera på vad vi ska fokusera på denna då. Den är inte eliminerad. Och den är inte eliminerad. Så vad ser? Av samtliga med denna examen arbetade den största andelen inom personalkategorien grunden. Nu ska vi se på den samlinga. Det betyder vi har nu två kategorier, samtliga denna då. Och det betyder vi måste jämföra talen med de två då. Så vad vi gör? Vi ska se på den största, vad denna gruppen då. Vi ser på den. Så det största här är denna då. Ser dere? De totala är mindre, större än 960. Och det är mindre, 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 mindre. Så två stycken är mer än 960. Den är inte största då. Vi kan raskt checka här också då. Du ser, dere ser 203, 217. Den. Alla disse är mindre än 6000 son. Så det betyder störst det var detta gruppen då. Denna gruppen. Så det är det största talet. Visst du sammanligner med de andra så svarar blir det då. Sista spörsmål. Studera varje personalkategori vad gäller andelen som saknade pedagogisk högskoleexamen. Inom vilken personalkategori var denna andel som störst? Vi ska gå till personalkategori. Andelen som saknade pedagogisk högskoleexamen. Personalkategori. Och saknade pedagogisk högskoleexamen. Det betyder vi ska gå till saknade examen här då.
Och vi har ingenting om män eller kvinnor. Så vi har kommit hit. Inom vilken personalkategori var den andelen störst? Så vilken var det störst? Den andelen var störst. Så det betyder vi må gå till alternativet grundskola. Grundskola 4-9 är denna då. Så den är nummer 3. 1, 2, 3. Så det är detta då. Det betyder den och okay, den andra modersmållärare här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nummer 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den är. Övrig pedagogisk personal den nästa här. Och studie- och yrkesväxledare. Och vi har denna då. Så, vad ska vi göra? Vi ska fokusera på denna tal. Denna tal. Denna och den sista då. Inom vilken personalkategori var denna andelen störst? Så vad vi gör då, vi måste gå till samlingen här då. Vi ska andel, finna andel, den, den och den. Det vill säga, vad blir den då? Vi har så mycket del på så mycket då. Och här vad har vi? Jag kan skriva med rött. Så vi må bara bruka tiden och eliminera dem då. Den är som 5, 25. Den är cirka 25%. 5 gånger 5 du får 25, men den är 24, det går grej. Här vad blir den? 11 mot 21. Visst det var 22, du ska få, du skulle få 50%, men det är mer än kanske 55%. Då. Och vad med den? Den är näst, ja, 43 mot 93 då. Eller 44 mot 94. Så den är närmast. Visst den ökar det lite, så den också ökas. Kanske du får 47-46%. Vad med den? Du kan avrunda den som 48 mot 78. Så hvis du ökar bägge sidor blir den för den största 55 cirka, ikke sant? Så hvis du gånger bägge sidor med för exempel 1, vad tränger vi då? Vi tränger 22. Buradan vi får 22 da, hvis du gonger med 3, vi får nesten 22-23 ja. Vi trenger gonger med 1,3 da. Slik at nevnere blir cirka 100 da. Så 78, 21, 2,4, 21, 78 plus 99, ja, cirka la oss i 100, og den blir 60, ja, cirka 65 eller 64, la oss si 64. Så den är största då. Det blir största. Så vi är färdiga. Tack för mig. Ha det bra.